åk försiktigt nu, Harry. Vägarna kan vara jättehala, vet du. Oroa dig inte, Tom. Säkerheten först, det är mitt motto. Jag hoppas verkligen att vi slipper åka utanför stan idag, Anna. Jag också. De vägarna kommer vara helt igensnöade. Så ska det se ut. Jag håller med dig, Peter. De som plogar gör ett jättebra jobb. Okej, Max. Jag kommer nu slå ditt rekord i längsta isglidningen någonsin. Lycka till! 1, 2, 3, kör! Heja, Kalle! Heja! Aj! Hej, Bobby! Max, kan du komma tillbaka hit, är du snäll? En gård har blivit igensnöad. Jag skulle vilja att du och Hanna levererar höbalar nu på en gång. Okej, Bobby. Jag kommer på en gång. Ledsen, hörni. Nödläge. Jag måste åka. Okej. Vi ses, Max. Hej då! Hej då! Hallå där, Max. Kan du fatta det? Så fort snön kommer och det blir så svårt att ta sig fram så bestämmer sig alla för att skicka extra mycket brev och paket. Den här säcken är så tung nu. Jag ser det, Jenny. Du, jag måste dra tyvärr. Men lycka till! Hej då! Jag skulle vilja ha något varmt att dricka. Bra idé. Vi går hemåt. Jag tror inte mina ögon. Du kom ihåg nyckeln. Okej, först och främst måste vi hämta höbalarna. Sen leverera dem till gården. Då åker vi. Hörrni, titta där. Där är till. Och ett till. Titta, det ser ut som enorma fotspår. Och de är jättelångt ifrån varandra. Det är som om de är gjorda av något gigantiskt djur med långa ben. Någon sorts snövarelse. En snöman. Men snöman finns inte på riktigt, eller hur? Det kanske de gör. Någonting gör det och jag ska hitta det. För jag är den bästa snömanshittaren i hela vida världen.